är den andra och det femte hitet. I bild ser vi Thomas Karlsson från Vargarna som ju tog en poäng i sitt första framträdande. Mot sig så kommer han från innebanan att ha Mikael Törnberg från Rospiggarna. Och så är det då Thomas, Per Jonsson, Stockholm United och Claes Ivarsson från Vetlanda. Och Per Jonsson missade ju lite överraskande i det första heatet. Han är nog väldigt intresserad av att ta sin fjärde raka SM-titel. Men nu när det startar så dåligt för Per så blir det svårt. Det är femte heatet. Och det är Mikael Törnberg som tar täten, men på utsidan så kommer Claes Ivarsson, attackerar. Vi ser om Claes kommer förbi, han har ett ganska dåligt spår, det ska han inte göra det. Mikael Törnberg, det gör faktiskt Claes. Han kommer förbi på utsidan. Det var lite orutinerat kört av Mikael Törnberg där. Ska vi se Per Jonsson då i vit huva om han kan ta sig förbi Rospiggen. Ska han göra det där ute? Det gör han, ja, och kör upp på den andra platsen där borta. Och då är ställningen den här. Claes Ivarsson, Per Jonsson, Mikael Törnberg och Thomas Karlsson. Ska Per ta sig förbi borta i depåkurvan? Det gör han väl inte. Han attackerar nu hårt Per för att ta igen de förlorade poängen. Men det blir Claes Ivarsson som vinner det femte heatet före Per Jonsson, Mikael Törnberg och Thomas Karlsson. Och Claes, han tog en poäng i sitt första heat. Det innebär alltså att